Hey Poer. Velkommen til våran Kangal kanal og våran filmen. I dag skal vi ta en promenad med Dojka efter jobbet. Så han skal ta litt promenad. Sen skal vi hem og sen hvile litt. Sen äta mat. Sen ta en lång promenad igen. Ibland kommer jag göra på svenska och ibland det kommer bli på turkiska våran filmer. För att jag har båda som turkiskar och svenskar följare. Och det finns från lite andra länder också. Från Norge och Danmark och Nederland. Men det är mest från Turkiet. Det är därför jag pratar på turkiska. Och jag pratar till på filmen att här i Sverige hur vi behandlar om hundar och hur det funkar här i Sverige, till exempel i Turkiet, när vi promenerar så där. Eller det finns inte mycket som människor som promenerar med sin hund, men som de har hundar, de plockar inte deras bajs. Och på filmen visar jag och berättar på turkiska som de följer, att jag säger att här i Sverige vi gör så där, och sen jag berättar att hur man ska behandla om hunden så där. Men för senare då kommer jättefina och jättebra filmer till er, att hur det ser ut kangal, hur man förstår på kangal, och sen vad de gör kangal, hur då de, hur deras funkar livet, hur de är. Vad betyder kangal? Det är viktigaste också, för att många människor, de vet inte vad betyder kangal. När de ser stora hund, de tänker att det är kangal, men nej. Nej, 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 nej. För att i Turkiet vi har stora olika ras som kangal, malaklı, anatolia, shepherd, akbaş, kafkasya, shepherd. Så och Black Sea Shepherd. Så det är därför vi har många annorlunda hundar. Så många människor som de köper från utomlands, de tänker att de har köpt kangal, men nej, förlåt, men det är så många människor som har kangal, nej, det är inte, de är inte så riktiga kangal, de är blandat. Kanske på pappas generation är kangal, kanske mammas generation är kangal, men en sidan är här blandat. För att jag är 30 år snart. Jag hade haft hela mitt liv kangal. Och jag har bott i Sverige ungefär snart, eller inte snart, det blev 7 år. Så det är inte min första gång som jag skaffar kangal. Jag hade haft kangal i Turkiet. Jag kommer också från Turkiet. Så ni kan följa på min sida. Så för senare ni kommer att se vad jag har, eller hur det ser ut kangal, hur de funkar, eller vad betyder kangal, vart kommer kangal från, vilket stad kommer kangal, allt de kommer att bli på filmer. Och jag hade parat här i Sverige också. Snart kommer jag göra hundgården här i Sverige upp med kangal och lite annorlunda turkisk ras. Ni alla jättegärna välkommen och besöka oss. Eller om ni har frågor, ni är jättegärna skriva på mig på via Messenger eller Instagram. Eller om ni vill ha mer info, eller om era hundar har något fel. Så ni kan jättegärna fråga, för att jag kan inte säga jag är bäst, men jag är bra med kangal. Nu vi har Dojka. Dojka han är 6 månad. Han född här i Arboga. De född
9 valpar vi fick. 10 killar, förlåt. 6 killar. 3 tjej. Och han och hans en syster här ligger i Arboga. Ni hade kanske, om ni har kollat våra filmer, jag hade delat den igår. Han och hans syster. Nu kommer vi hem, snart är vi hemma. Ni är jättegärna välkommen till våran kanal. Ta hand om er. Hoppas om ni hade kollat till oss och nu vi väntar på er våran kanal. Ta hand om er. Hej. Vänta, dur oğlum. Dur, kaçka, dur. Hoppa, dur. Så. Så. Kom då. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Bırak onu, bırak. Bırak. Aferin. Aferin. Bırak.